Figuren visar då den här funktionen. Och jag ska ange definitionsmängd och värdemängd till den. Och jag börjar med att skriva definitionsmängd och värdemängd. Och jag tittar här på tillåtna x-värden som är definitionsmängden. Fylld boll och fylld boll, då betyder det att ändpunkterna är med i intervallet. Och jag ser att jag har en etta där, så här har jag noll, minus 1, minus 2. Jag kan ta och skriva det här, minus 2 har jag där. Och här så har jag x-värdet 2. Så tillåtna x-värden är från minus 2 till 2. Så definitionsmängd minus 2. Så mindre eller lika med x. Eller sådär och så sen en 2. Så x är större eller lika med minus 2. Men x är också mindre eller lika med 2. Så där har jag min definitionsmängd. Och värdemängden då, det är tillåtna y-värden. Vad ser jag neta där? 2, 3, 4, 5. Så det största tillåtna y-värdet är 5. Och det minsta tillåtna yvärdet är minus 1. Så det går från minus 1 till 5. Och eftersom de är fyllda så ska det vara mindre eller lika med mindre eller lika med.